Syftet med mötet var att prata med engagerade Malmöbor som har sett ett problem med den trafiksituationen som finns i Malmö. Inte minst den vansinnesbilism som vi har sett på kvällar och helger. Så det har varit ett möte med engagerade Malmöbor men också med polisen i Malmö. Vad sa polisen? De vill ju se lagförändringar. De tror att de har utömt de alternativ som finns på lokal nivå och att vi behöver agera från politiskt håll för att se till att få till de lagförändringarna som krävs för att få stopp på det här. Och då handlar det ju framförallt om möjligheten att kunna beslagta bilar som väsnas för mycket och som stör Malmöbornas sömn. Har de ändrat på något sätt att arbeta? Prioriterar de detta mer nu eller? De menar på att de har gjort en större insats under sommaren där man har bötfällt över 500 människor. Man har tagit körkortet från över 20 pers. Men deras uppfattning är att böter inte griper på de här människorna utan man behöver komma åt det som är deras käraste ägodel, det vill säga bilen. Jag vet att många av de här Malmöborna som nu deltog i mötet, de vill ju också ha de här lagändringarna. Vad tar du med dig nu? Hur ska du och SD agera i riksdagen nu då? Ja, men fördelen jämfört med förr är att vi är med och styr med regeringen. Så vi har ju möte med justitieminister Gunnar Strömmer varannan vecka och jag kommer ställa frågan till honom för att se om han kommer att lyssna på vad polisen i Malmö har för åsikter för att komma till rätta med den här problematiken i Malmö. Så jag hoppas på ett positivt svar från Strömmer. För många Malmöbor är detta akut och de orkar inte med en till sån här sommar. Alltså, när kan man förvänta sig att det händer något på riktigt? Skulle det vara så att regeringen agerar fort så kommer en utredning ta minst ett år. Så jag tror att sker det ingenting från kommunalt håll så tror man får stå ut med ytterligare en sån här sommar. För det fungerar så i Sverige att lagstiftning tar tid. Jag hade önskat att det inte var så att det gick fortare men det är så det funkar. Jag hoppas att man så inom så kort tid som möjligt ska kunna presentera en del åtgärder för att komma till rätta med den här problematiken som vi ser i Malmö och i andra städer i Sverige.